här kommer del 3 av plocka potatis med Daniel. Hur känns det? Det känns ganska bra. Ja, bra. Du behöver en på här. Ja, jag tror också. Ja, Min familj gillar potatis. Potatis. Vi gillar potatis. Massa potatis. Alltså. Sådär. Så. Det här måste ju bara räcka. Det kanske blir del 4 då. Det här vi får kunna lämna tillbaka. Jag vet. Oj. Vi tar en påse till. Ja, men det får du göra. Jag filmar. Det är fan nu. Jag kör bara... Vad trycka? Nej. Jag kanske. Okej, du kan. Hej. Ja, då är vi klara med del 3 av potatis. Hej då.